Hej och välkomna till en helt ny video! Dagens video, vet ni vad vi ska göra grabbar? Nej. Vi ska testa hemmakvälls nyheter. Oh. Chips, godisar och drycker. Det är både svensk godis och amerikansk godis. Mm. Spännande. Vi har tidigare gjort videosar i samarbete med Hemmakväll Storgatan här i Växjö. Det är med dem som vi gör den här videon idag också. Till alla Växjöbor, köper ni lördags- och fredagsgodis så köper ni det på Hemmakväll nere på Storgatan, hoppas vi. Om inte, börja göra det. Yep. Extremt trevlig personal, sjukt bra utbud, bara skön atmosfär, bra priser. Mm. Ja, yep. Verkligen. Är ni redo att börja direkt eller? Yes. Jalla, låt oss. Då kör vi. Oh. Okej, första godiset. Tip Top Bites. Mm. Jag gillar verkligen den här glassen också. Jag älskar den här glassen. Den är jättegod. Det godaste glassen är det här som är i mitten inuti. Ja, det var typ en stor kula någonstans. En stor klump. Ja, en stor choklad. Ja. Det är gott. Spännande. Hoppas att det är någon sån här i nu också. Ja, det ska vara nice. Det är Rice Crisp på i alla fall. Mm. Är du redo? Ja. Okej, skål. Mm. Då smakar du verkligen från glassen. Mm. Mm. Kolla i den. Den var jättegod. Den enda skillnaden, det är att det som var i mitten av detta var ju lite så här kolaseg. Mm. Och inte det här hårda som sen smälter i munnen som det är i glassen. Men det smakar verkligen tipptopp. Mm. Jag tycker att den var jättegod. Mm. Det enda jag hade önskat var att chokladlagret runt den var lite tjockare. Mm. Jag tycker att det var lite choklad runt den. Men smakmässigt så var den supergod annars. Mm. Jättegod. 1-5. Uff, vem då? 4. Skål. Välkommen. Choklad provningar. Jalla. Nej, den var stenhård. Vad snackar du om? Jag fick ont i mina tänder. Du skojar med mig eller? Oh my god. Den smakar Oreo choklad. Wow. Tip the bites. Oh shit. Jag var inte beredd på det. Det är en favorit. Mm. Den får en 12 av mig. Har vi 1-10? Vi har 1-5 idag. Har vi 1-5? Mm. 5 plus. Okej, okay. 3. Oj, oj, oj! 3 olika koler. Det är liksom 3 olika färger. Så att jag antar att alla smakar någonting olika. Jag känner igen dem här. Jag också. Kommer du ihåg att vi testade Pauls godis? Ja. Är det inte denna? Jo. Jag tror att det är denna. Och jag tror att det står faktiskt på polska på dem också. Men jag minns inte hur de smakade, så att vi kör. Och jag minns att det var cream fudge också. Okej. Okay. Det var något sånt. Ska vi börja med de vita? Ja. Okej. Okay. Jag tar nog bara en liten bit av varje, tänker jäklar, jag. Åh jäklar, kolla! Mmm. Abo. Mmm. Det var sån här mjuk kola inuti ju. Mmm. Mmm. Vad fiktor. Den var jättegod. Mm. Ska vi testa den gula? Inte. Du ska äta upp hela av varje färg eller? Mm. Och testa den gula. Mm. Mmm. Jo, det är de här vi har testat förut men som sagt, vi minns inte hur de smakar. De är så likadana. Mm. Men det är någonting, alla är nog inte likadana. Jag bara tugga. Nej, de är inte likadana. Inuti den här är det ingen sån här kolakräm. Ser du det? Mm.
Mm. Kolla, det är den. Det är denna. Mm. Jo. Ja, det var det din. Mm. Är det den gula? Ja. Mm. Jag får prova din då. Mm. Nej, det är två helt olika. Våra gula är inte likadana. Nej. Visst? Ja. Vad skumt. Ja. Vi öppnar den röda och kollar. Mm. Vad konstigt att de var olika. Ja, jag kommer kolla på mitten. Alltså det står ju cream fudge på alla. Ja. Så att jag vet inte, men okej, okay, vi delar dem mitten en gång. Krämmin. Ja, min är lite krämig. Mm. Nu kan alla smaka likadant. Frågar du mig så säger jag samma. Alla smakar likadant, mm, så det kanske inte är någon skillnad på att det är, mm, olika färger på pappret. Nej. Mm. Vad får de för betyg? 1-5. Mm. En 2. Ja, jag säger också en 2. Första gången vi smakade dem så tyckte vi de var jättegoda. Mm. Det minns jag. Mm. Det blir så mycket när det är så här kolor. Man får lätt, det bränns i halsen snabbt. Kalla så här. Varsågod. Skål. Skitäcklig. Förlåt. Men det är sant. Smaka smör. Folk som gillar för såna krämiga kolor kommer gilla dem. Jag gillar inte såna här smörkrämiga kolor. That's not my type of shit. Så den får en, 0,5 med mig. Vad får du av det? Alltså, den var äcklig. Men eftersmaken var god, så är jag ändå lite etta. Etta? Ja. Wow! En stroopwafel. Spännande. Very interesting. Yes, it's from Holland. Vi får bryta brödet och dela. Jag känner igen de här. Fast den är mycket mindre. Jag vet vad det är. Jag har sett detta på tv förut. Har du? Ja. Mm, de här var riktigt goda. Mm. Mm. Inte för mycket karamell i mitten. Nej. Mm, men inte heller för lite så att det blir torrt. Nej. Känner du att det så har någon kanelsmak? Nej. En 4. Jag säger också 4. Absolut. Mm. Mm. Jag tycker det hade en speciell smak. Mm. Väldigt speciell smak. Det var goda äckligt. Samtidigt. Förlåt. Det ska ni. Jag tycker den var jättegod. Stark godkänd av mig. Jag skulle ge dig en stark 3. Ja. Samma. Alltså inte stark. Nej, det är en vanlig 3. Mm. För mig blir en stark 3. Det var riktigt bra. Absolut värd pengarna. Okej. Okay. Dumle tutti frutti. Jag vet inte vad jag gör. Dumle tutti frutti alltså. Okej. Okay. Vad tycker du? Jag känner igen den här smaken. Mm. Det är så nötigt i fruktgodis. Mm. Du vet de här... Ja. Mm. Jag känner igen dem jättemycket. Helt okej. Okay. Absolut ingen av mina favoriter kan jag säga. Mm. Mm. Chokladen runt omkring är lika god som det alltid är. För att Dumles choklad... Alltså, den är världsklass. Jag älskar Dumle-chokladen. Mm.
jag skulle ge den en trea. Mm, av mig får den en tvåa. Tutti frutti. Hej, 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 ja, hej, mannen. Du får inte glömma skålingen alltså. Jag får ett tuggummi smak. Det kändes som att det var typ, det var flera olika smaker i den här. Exakt. Ja. Och det går inte riktigt ihop med chokladen, om du frågar mig. Den var jättegod, absolut. Som min kära fru sa precis, Dumla chokladen är inte shit alltså. Ja. Stark trea. Jag säger då en trea, en liksom medeltrea. En mer sockerfri lingon. Mer lingon, sockerfri. Spännande. Lingon, alltså Sverige är ju känt för lingon. Vill du öppna eller? Ja. Vi som är musklerna nu då. Hur går det? Jag svettar. Skål. Mm. Det var jättegod. Det här ska du dricka hela sommaren, gubben. Sockerfri mer med smak av lingon. That was gross. Nej, jag tyckte faktiskt den var god. Nej, alltså den var skitäcklig. Vet du varför du tycker det? För den är sockerfri och det är lingon. Mm, det är bara därför. Det är lingon också. Vem vill att dricka en dricka som är gjord av lingon, mamma? 4,5 av mig. 4,5, den får typ 0,1. Okej. Okay. Sockerfri. Syr. Fett god för att vara sockerfri kan jag säga till dig. Svingod. Mm. Jag gillar den sura smaken. Jättegod. Det här kan jag definitivt tänka mig att dricka hela sommaren. Jag vet inte vad jag ska beskriva. Det var god, äcklig och sur. Och torr. God, äcklig, sur. Så den smakade god, äcklig, sur och torr. Alltså, hade man tagit bort det sura, kanske den var god. Okej, okay. Så då är jag väldigt nyfiken på din bedömning. Mellan 1-5, eftersom den var god, äcklig, sur och torr. Vad är din bedömning, 1-5? Tvåa. Tvåa. Men får den en stabil 4. Woo! Lille Boosies Louisiana Heat Wavy Potato Chips. Det här är faktiskt wrap snacks. Står det? Wavy wrap snacks. Det är alltså Lille Boosie som har släppt några egna chips. Vet du vad det luktar? Vet du vad det luktar? Chili? Det luktar liksom Blackies ben. Nej. De har nog rökig. Ja. Då, faktiskt. Okay. Det står ju hit så de lär ju vara starka. Skål. De är verkligen starka. Ja. Fast de var jättegoda. De är starka. Vilket jag gillar för jag älskar starka chips. De var jättegoda. Jag ger dem faktiskt en 5. Ja, jag skulle ge dem en stark 4. En stark 4. Mm. Eftersmaken var skitgod. Nej, det tog tid för att smaken ska komma. Ja, jag håller med dig. Hettan, du känner styrkan i den här. Den är stark. Jag tyckte den var god alltså. Vad ger du dem då? Stark 4. Stark 4? Ja. För mig säger jag nog så här.
Jag förväntade mig nog lite mer än vad resultatet här blev. Så att för mig är det en stark trea. Spännande. Estrellas halloumi chips med en gnutta chili. Okej. Det är deras summer edition alltså. Jag älskar ju ost och ostchips och sånt, så att ja. De var goda. Jag känner dock ingen chili. Inte heller. Nej. Lite klena i smaken om ni frågar mig. Både när det kommer till halloumi-smaken och chilin faktiskt, tyvärr. Jag ger dem en trea. En fyra. Vad tycker du? Jag tyckte den var god. Du tyckte den var god? Vad är din bedömning? Alltså den luktar äckligt. Men god så... Trea. Alltså... 1,5.